kör vi lite grann på svenska här. Vi är i den vackra Panadesstaden, Villa Sangre Panades idag. En grannstad till Villanova i Lagerbro, där som är med en god. Vackra säger jag, det finns vackra delar här. Just det här tåget kanske då inte är det vackraste. Det ser väl mer ut som någonting från Östberlin eller liknande. Så som Österlin var en gång i tiden, när det var tråkigt att bo där. Så som det är nytt här, det är tråkigt. Men vi har framtal när vi tittar på det här. Det här, det snurrar det här. I Katalonien har alltså en väldigt speciell kulturgång som heter mänskliga ton, café. Men här då i Panadesregionen, om vi har framför oss, det är ett lag olja från den lilla Panadesregionen i Hanoja-provinsen. De gör alltså det som kallas för falcon, som är den akrobatiska versionen av mänskliga ton. Då kan det hända som sagt som vi står här, att det är helt plötsligt med snurr och annat. Mycket fint tycker jag. Som sagt, vi är i Villa Sangre Panades i Panadesområdet av Katalonien. 2009.